Dagen för näringslivet, Företagssalongen, som normalt arrangeras i januari, sköts fram till mars på grund av pandemin. Men torsdag den 24 mars så är det äntligen dags för den 16 företagssalongen på Stadshotellet i Karlstad. Och Glimt Värmland har träffat några av utställarna som ni kommer att kunna besöka under salongen. Ja, 16 salongen. Det blir härligt 24 mars. Ja, det är det. 11-16 och fullt drag i hela huset den här gången också. Fyra plan, som alltid, och jättebra mix. Någonting för alla. Om man gillar bilar, golf, ekonomi, juridik, möbler. Allt. Det finns någonting för alla, garanterat. Mm, men är det något speciellt du vill plocka fram? Ja, en grej som är ny den här gången det är ju Björn Ling och Johan Östling har en poddsändning från klockan 11 till 11.50 här i Franska salen där vi står nu som är öppen och, och går in och då ska de prata företagande. Det är ju en sån grej som är riktigt rolig. Mm, det kommer bli trevligt. Det blir ju en hel dag. Vilken dag det blir. Och så är det lunch i Bishop och kanske after work för de som vill också. Ja, Sofia Sten här, Stadshotellet. Nu är det dags igen. Jajamän, nu kör vi. Det ska bli fantastiskt kul att ha länge här igen. Mm, jag vet, det här njöt du i höstas. Ja, jo, det var ju en otrolig uppgång här i ja, början på oktober förra året och sen så tog det tvärstopp i december och nu äntligen så ser vi att det börjar öppna upp igen. Så jättejätteroligt. Mm. Vad kan vi vänta oss? Ja, från vår sida så ska faktiskt vi promota Vana Spa, vårt nyöppnade spa. Så där kommer mina kollegor på den avdelningen stå i våra monter i år. Så det blir lite nytt för oss. Utsikt över hela stan. Jajamän, så är det här. Fantastiskt. Och Claes Norstedt, ja En fantastisk tillställning där alla företagen i Värmland får knyta an. Vad va kommer att ni att sätta ner med? Ja, vi har ju varit med i 20 år, tror jag. Så att vi slår nog företagslången själva. Vi är ju något som alla förknippar med företagarnas förlängda arm. Det är vad OK Värmland är. Mm, och kanelbullar, är det något mer ni kommer att satsa på? Kanelbullar, ja men det är någonting som förknippas verkligen med OK Värmland. Vi är mer än det, men OK, OK Värmland och kanelbullar, ja det är lika med Och lite svett och grejer? Självklart, allt finns det för bilen och företaget. Man skulle kunna säga att vi är företagarnas förlängda arm i energi när det gäller biltvätt, el både hemma och på jobbet och du har drivmedel på alla sätt, även energi till medarbetaren på stället med färska baguetter och färska frukter och så vidare. Varför väljer ni Företagssalongen? Nej, men det är ju ett viktigt forum för oss att träffa företagare, särskilt ett, ett valår som det här. Så att, det brukar vi försöka vara med och boka en egen monter. Då. Vi, kommunen har ju nästan alltid tror jag, Just som parti så brukar vi boka in oss på, på valåren. Ni mm, startar upp eh, valkampanjen nu? Ja precis, det är ett halvår bort bara. Så att vi vill ju på ett sånt här eh, mötesplats dels lyssna in företagarna vad de har för tankar, idéer och, och önskemål men förstås också berätta vad vi har för för politik. Vi säger ju nu att vi vill leda klimatomställningen och skapa framtidens gröna jobb. Vi har ju under flera år lagt hundra förslag för att förbättra ett förbättrat företagsklimat här i Karlstad så att vi har en bra politik för att få nå full sysselsättning vilket är ett viktigt mål för oss politiskt. Några mer hjärtefrågor? Ja, det är klart att utöver full sysselsättning och klimatomställningen så säger vi ju nu tydligt från nationell nivå också att vi ska bryta segregationen och ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden och att vi är beredda att säga som det är och göra vad som krävs. Och vi känner ju att med Magdalena Andersson nu som nyvald partiordförande och statsminister så känner vi att det finns ett starkt stöd för vår politik och det ska vi försöka förvalta lokalt här också vad säger du om företagsklimatet? Ja, vi har ju sett att det har dalat här under tolv år med lätt styre i Karlstad. Det är ju väldigt allvarligt. Man har åkt ner i svensk Näringslivs ranking till plats 128 här förra året. Det är Karlstad, sämsta någonsin. Man har också fått kritik i flera oberoende granskningar, bland annat kring ja, hur man hanterar företagsetableringar. Och företag upplever att det finns lite grann oklara besked eller Eh, är en valsar runt som man säger. Så det som vi har sagt bland de här hundra förslagen, vårt, vårt viktigaste och främsta, det är vad vi kallar en väg in för företag. Eh, frågor ska inte tappas bort eller eh, ramla mellan stolarna, utan man ska få den, den hjälp och den support som, som man eh, har rätt till av kommunen. 24 mars, vad tänker du om dagen? Jag tänker att det ska bli spännande att få möta företagarna och framförallt komma ut på en vanlig mötesplats igen. Det har ju varit väldigt mycket digitalt och och den typen av, av möten de sista åren. Så att det är både kul att komma ut rent allmänt och självklart få lyssna in företagarnas tankar nu när vi ska starta upp också efter, efter pandemin. Här har det har ju varit väldigt tuffa år för många branscher. Hur kommer det sig att ni väljer Företagssalongen? Ja, men det är ett sätt för oss som organisation att synas eh, och få andra människor att kanske få upp ögonen för vad järnkol är och står för. Mm, det, är ju ett, det är ju dagliga problem som, som det handlar om. Ja men precis, Hjärnkoll står ju för att öppna upp det här stigmat som är kring psykisk ohälsa. Att våga prata om det framförallt och vi har ju då ungefär 350 utbildade ambassadörer runt om i hela Sverige som har egna erfarenheter av psykisk ohälsa eller är anhörig till någon som har det. Då. Mm, det är bara hur höra ser det. Är. Det är bara att höra av sig till oss. Det finns både på hemsidan och där står all information som finns. Företagssalongen, varför väljer du det? Det är där man når ut till folk. Jag får framförallt mina kunder, de rätta kunderna där. Det är företag som jag vill ha mycket av. Privatpersoner de hittar jag ändå när jag står på Sandgrund eller Maribärskogen eller någonting annat. Men företag det hittar jag bra här på Företagssalongen tycker jag. Du var med förra året med den där kromade vagnen. Vad förväntar du dig i år? Ja, förra året så var jag inhyrd. Då stod jag inte för mig själv. Utan då det var ett företag som hade kommit på att använda mina, mina grejer. Då. Så att, då fick jag göra reklam för dem. Men i år kommer jag att göra reklam för mig själv. Framtiden här då för, för vara rolig. Ja, Vi får se. För ett år sedan hade jag en vagn. I år har jag två. Vi får se om det är tre nästa år. Varför värderar du för salongen? Ja, i höstas var jag här på besök när det var en event. Och det kändes väldigt eh, roligt och inarbetat och att samla så många företagare. Att jag hittade några nätverk. Och det tänkte jag kanske om jag var med kanske någon annan hittar mig. Vad tänker du berätta om slussvakten? Då? Ja, Café Slusvakten var från början en sommarcafé, men efter ett år när jag har drivit där då kommunen byggde om som en restaurang. Numera det är det äh, en restaurang Och min koncept är persisk och mellanöstern, men samtidigt jag har svensk mat och mycket bakverk, som jag gör allting själv. Mm. Trevligt på vintern och en riktig pärla på sommaren. Jag tycker det är mysigt både på sommar och på vinter. Och vi har haft event på vinter också som har haft väldigt bra kritik. kraft, kraftkommunikation, företagssalong på gång? Ja, det ska bli jättekul såklart. Mm, du håller på att jobba med sociala medier, berätta lite om. Ja, men det är ju viktigt att, att synas förstås. Eh, och företagssalongen vill ju dra så många besökare som det bara går. och Då är det bra att synas hela tiden och, och få folk att förstå vad som händer och när det är. Och, och just lyfta hela utbudet, för det är ju så brett. Det finns ju något för alla. Mm, du är ju med och hjälper till med här. Men själv, vad, vad säger de? om det, sociala medier de senaste åren? Ja, eh, alla är ju där. Sen är ju frågan vart de är. Så det är väldigt viktigt att satsa på rätt social kanal utifrån vart man har sin målgrupp. Ja, det är det några speciella grejer som du har sett under åren här? som... Eh, ja, det har ju blivit allt svårare att nå ut, så att det är ju viktigt att eh, verkligen utgå ifrån vad vill folk vill ha från mig. Det är inte bara att sprida det man själv vill säga, utan man måste faktiskt se till att det skapar ett värde för följarna. Så att man kan skapa en re relation med dem och bygga eh, ja, engagemang. Mm, om man kommer att träffa dig på salongen då, och då, kan man få lite tips? Ja, men självklart, det kan man. Och detta var bara några av alla utställare och föreläsare med flera som ni kan träffa på Företagssalongen den 24 mars.